Där floden Stoyahok rinner ut i Mulchatna River finns en av världens bästa fiskeplatser för stilla havslax. Indianlax, hundlax och den största av dem alla, kungslaxen. Hit tar sig sportfiskare från jordens alla hörn. Målet för de flesta är att fånga en stor kungslax och samtidigt få uppleva Alaskas rika djurliv och fantastiska vildmark. Huvudstaden heter Anchorage. Den är belägen i södra Alaska vid Stilla havet. Klockan 5 på morgonen är redan ett flertal av de 300 000 invånarna på fötter och några skandinaver som har bekymmer med tidsomställningen. Här hävdar man att Anchorage är knutpunkten för världens flygtrafik och vi får reda på att vi är 700 mil hemifrån. En av landets absolut viktigaste näringar är turismen. Det som lockar är jakt, fiske, valsafari och andra naturupplevelser. Vi lämnar Anchorage för att flyga vidare till byn Iljämna. På vägen får vi en smakbit av Alaskas mäktiga natur. Här sköts det mesta av Iljämna Air Taxi. De hanterar person- och godstrafiken och flyger ut sportfiskare och jägare till deras slutmål i vildmarken. I den lilla byn Iljämna kretsar mycket kring flygtrafiken vid Pike Lake. Där ordnar vi våra fiskelicenser som ger oss rätt att fiska alla de arter som finns vid Stoyahok. För 14 dagar kostade det oss $65. Pengarna går till organisationen Fish and Game, en motsvarighet till våra sportfiske- och jägarförbund. He's getting sick. Don't make him air sick now, damn it. Lasse? Ja? Det gör ingenting nu. Sitter roligt. I better take it back. You might have been drinking some of that Budweiser already. That stuff's bad for you. I don't understand so much. Budweiser. Bad beer. No. What do you think? Thank you.
Alaska har en yta 3 gånger så stor som Sverige. Men här finns bara 500 000 invånare. I detta jättelika land finns en mängd olika naturtyper. Tundrans oändliga vidder. Karga bergsmassiv och artrika skogsområden. Och överallt floder och vattendrag. Efter nästan en timme i luften når vi vårt slutmål, Mulchatna River, en av de större floderna i Alaska. Sjöflyget är ett av Alaskas vanligaste transportmedel. Här finns bara några få vägar, men gott om vatten för start och landning. Piloten George jobbar som trapper under vintrarna. Han är en av de mest rutinerade flygarna i området. Först om 2 veckor får vi se honom igen. Floden Stoyahook rinner ut i Mulchatna ungefär 10 mil öster om Iljämna och mynningen har blivit ett mecka för de som vill fiska stilla havslax. Eftersom vår lägerplats inte ligger inom naturskyddat område säger reglerna att vi får nyttja de resurser som bjuds. Vi sätter den konditionsstarke norrmannen Kolbjörn på det tyngsta jobbet. Visst är det konstigt hur lite arbete kan påverka människor. Framförallt när det finns roligare saker att göra. Efter bara en liten stund är Kolbjörn helt ensam med sågen. Allt får han göra själv. Ja, lite hjälp får han. Akta pinnen. Ja, men det måste ha visat det. En fulländad matplats mitt i Alaskas vildmark. Tidsomställningen på 11 timmar tar hårt på oss. Det vi mest behöver nu är sömn och vila. Men vi kan bara inte låta bli att fiska lite. Och så måste vi ju provsmaka läckerheterna i floden. Efter en stunds kvällsfiske blir det godnatt. Vad gäller utrustningen råder inget tvivel. Det ska vara kraftiga grejer. För att kunna fiska effektivt krävs ett tvåhandsspö och rullen bör rymma minst 200 meter backing. Vi använder flytlina men skarvar på en blyad sinktipp på ett par meter. Här gäller att komma ner till fisken. Speciellt kungslaxen håller sig vid botten. Den går nästan aldrig upp och tar fluga så som atlantlaxen gör. Tafsen ska vara grov, runt 0,50 och kroken måste vara gjord i kraftigt gods, storlek 6-4,0. Ta lite vatten här. Spinnfiskaren kan gärna använda ett tungt, blankt skeddrag. Flugan får vi prova oss fram till. Den där liksom som en zebrant. Det blir Stefan som får sköta flugbindningen. Han får ta emot den ena besvärliga beställningen efter den andra. Ställa ner den här igen. Oj, nu ramlar ju allting ur. Sånt här ska jag köpa mig sen. Måste du alltid ha sin där svart tråd i munnen? Ja, det blir ju så nu. Ja. Jag går inte ut på något vis. Nej, jag förstår. Så fall ska jag avsluta det. Nej då, det här blir bra.
Nicky, jag känner att kan du binda flugelasse? Ja. Om man ser någonting. Jag har bundit mycket åt goda vänner. Till fester och sånt. Ja. Och du har saxen. Oj, förlåt. Den hade ju det. Skulle jag gärna vilja ha ett varsen här också. Uppe på så här. Så vi fyller upp den lite i kroppen. Vad säger du nu? Ja, men uppe på här. Ja, men då, inte då där. Ska jag ju börja med nej, redan när jag gjorde det där. Nej, det här är specialpruva. Där skulle du ha orange, där emellan här. Det går ju lägga. Nej, det behöver du inte. Vad är det nu då? Alltså. Fattar du inte hur jag menar? Nej, det är fan inte lätt. Nej, men den ska ju vara emellan dem där. Ja, men jag vet inte lägger det här systematiskt då. Men går väl linda flera var? Man kör det väl. Ja visst, den ligger framåt med, med fjörasen. Nu ska vi se. Ja, vad ska du ha för vingar då? Jag vill ha blandat med sån här duva och underlåt. Den där tycker jag skulle ha. Uh-huh. De här två lite. Plus lite rött. Det har gått här en gång. Ja, det var fjädrar. Jaha, blir det för dyrt det här? Uh-huh. Ja. Ja, du tar det här som undervingar då. Ja, lite grann bara. Nej, du får väl hela jävla tusen. Ja. Är det apar eller? En grön apa. Sådana ska vara det. Oj. Jag skulle vilja ha haft. Vad skulle du ha haft nu då? Ja, jag skulle ha haft någonting bak i här va? Du är lugnare nu. Ja, det skulle väl ha ägg. Värnstekta. Dagen. 30 grader varmt. Fel flugor. Fel plats. Det är några av de bortförklaringar vi kommer på under vårt resultatlösa fiske längs Doyahook River. Lasse och Stefan är konfunderade. Vad är det som är fel? Såg det ingen som gick ut det här? Man måste ha gått förbi allihop. Jag tror inte längre upp. Ja, men så långt kan man inte gå. Jag måste ju komma rätt som det är hela tiden. Och då måste man se. Vad har du för grejer på? Vad kör du med något sånt här nu? Jag tänkte bjuda på en god middag idag. Tänkte friska på lite bacon här och makaroner och göra en liten blandning av det. Jaha. Jag får hoppas att det inte är du då. Det blir fint det där. Jag har en göteborgare med mig. Han kan ju tillaga fisk. Han vet att låta. Han blir arbetslös den här veckan. Och så en kall öl till det. Ja. Ska vi käka den? Till slut får vi i alla fall en fisk. En liten regnbåge och mat måste vi ju ha. Ja, det är inte mat till.
Ja. Eftermiddagen provar vi flodmynningen och nu börjar det hugga. Det är här fisken står. Kungslaxen lyser fortfarande med sin frånvaro. Det vi får är hundlax och indianlax. Mest får vi hundlax. Inte så konstigt kanske, för det är den vanligaste av stilla havslaxarna. Det är också den som har det största utbredningsområdet. På Asienkusten ända från Korea till Sibirien och längs Amerikas kust från Kalifornien till Alaska. Den stiger i älvarna för lek från juni till januari. De flesta vi får ligger mellan 4 och 6 kilo, men den största som fångats på spö var 15 kilo. Indianlaxen är mindre. Rekordet ligger på 8 kilo. Vanligast är de på 2-3 kilo. Vi får heller inte så många av dem. Vill man hitta riktigt mycket indianlax kan man söka vid in- och utlopp till sjöar. Här sker oftast leken. Precis som alla laxar är den silverblank när den kommer från havet. I sötvatten förändras den och får sin lekdräkt. Indianlaxen blir mer och mer röd i färgen ju närmare den kommer leken. Hundlaxen däremot får en flerfärgad, spräcklig lekdräkt. Den utvecklar också en mycket kraftig underkäke med stora, sylvassa hörntänder, därav namnet. Den har dessutom rykte om sig att vara synnerligen aggressiv. En historia berättar om en stackars biolog som fick sina vadarbyxor sönderbitna. Kanske inte av misstag. Vi får bra med fisk, men fortfarande ingen kungslax. Det är dags att testa helt nya grepp. Lång krok. Så lite rött. Lite rött bara fram i sådär. Den här skulle du kunna linda in där. Ja, det kan du göra. Det här blir någon jävla påskgris där. Ja, men det riktigt. Det brukar det. Fy fan, det kan fula flugor. Va? Ja, men... Fina, de där är fina. Du får bara insätta det. Sån är det. Fram din bild då. Eller kroken. Det är så här flugorna ska se ut. Äntligen hugger kungslaxen. Såg du han? Nej. Jävlar vad stor han var. Oj, oj, oj. Det här är en big jävel. Det är
Stärkta av framgången med våra nya flugor tar vi oss tid att slappna av och leva lägerliv. Lyft där nu då. Ja, klarar du på just där nu? Ja. Är det blivit? Oj. Ja, men du ska väl lyfta, inte så den här stöna bara. Oj, vilken... Vad visste du? Nej, men den här går av. Oj, oj, oj. Är det här nu ganska? Nej, du måste ju sätta den där, annars blir det vingligt på spisen. Ja, men du menar att vi... Oj. Ja. Ja. Det är kan nog en steke. Du bara. Det stod ganska snart klart vem som inte skulle ägna sig åt matlagning. Jag tror vi får ge han en annan. Det här godtar inte han. Vad bra! Vilken fin pannkaka! Du, det här har inte du märkt ifall du inte har sett det här nu. Ja, det var väldigt fint gjort. Det är bästa kocken kladdar på köknet. Vad kladde jag? Kladde ovan. Ovan. Ibland står fisken så tätt att man felkrokar. Då är det bara att hoppas att kroken släpper. On the back. Han ser det. Wow. När kungslaxen som hugger är riktigt stor bär det gärna ut i strömfåran. Det är då utrustning och fiskare sätts på prov. En sån här kamp kan mycket väl ta över en halvtimme. Den här väger 16-17 kilo. Indianlaxen kan också ge mycket goda fighter och blir en extra krydda i tillvaron vid Stojahok. Men det är kungslaxen som får pulsen att stiga mest. En king?
Den skarade sidan. Första kungen. På land, ja. Ja. Första kungen på land. Väderomslagen kommer snabbt i Alaska. Ena stunden sol och rätt vad det är hopar sig molnen. Vi får uppleva det värsta åskvädret i mannaminne. Välkommen till Alaska. Lika fort klarnar det upp igen och skogens invånare visar sig. Kungslaxen är en extrem fisk på många sätt. Det är giganten bland stilla havslaxarna. Sportfiskerekordet ligger på nära 50 kilo och i nät har det fångats exemplar på nästan 60 kilo. Vi missbedömer ofta vikten. Den är ovanligt kraftig över ryggen och väger mer än vad man tror. Kungslaxen är oerhört viktig både för yrkesfisket och sportfisket, så viktig att den blivit Alaskas nationalfisk. Den skiljer sig också från de andra stilla havslaxarna med sin varierande färg på köttet. Allt från rött, rosa eller till och med helt vitt. Förmodligen beror det på olika anlag och födovanor. Kungslaxen har speciella krav på var den kan leka. Äggen är stora och kräver extra mycket tillgång på syre. Därför finns den inte på lika många platser som de övriga stilla havslaxarna. Efter sin uppväxt i sötvatten vandrar den ut i havet där den äter sig stor på fisk och kräftdjur. Efter 3-5 år kommer den tillbaka till sin födelseplats för lek. Precis som alla stilla havslaxar dör den efter leken. Några når en ålder på upp till 8 år. Också det är ett rekord. Hundlaxen ger ofta en väl så god kamp och är kanske starkare än kungslaxen i förhållande till sin vikt. Men som matfisk ligger den som sista val. Där kan den ligga. Indianlaxen däremot är en av de bästa matfiskarna och den går utmärkt att grava eller varför inte grilla på glödbädd i folie. Organisationen Fish and Game är de som bedriver forskning kring fisket i Alaska. De intervjuar sportfiskare om till exempel hur länge de har fiskat, vilka arter man fångat, hur mycket fisk som tagits upp och vad som återsatts. Sen kan man tillsammans med annan information fastställa fiskeregler och kvoter. Fish and Game har också en polisiär funktion. De bevakar att alla regler efterföljs. Den som inte löst fiskelicens eller bryter mot reglerna kan i värsta fall få evigt inreseförbud i USA. För den som väljer att spinnfiska efter kungslax gäller samma som vid flugfisket. Kraftiga spön och mycket lina.
Gärna multifilamentlina och en multirulle. Innan fisket börjar måste originalkrokarna på dragen bytas mot enkelkrokar. I Alaska är det förbjudet att fiska med trekrok och dubbelkrok. Anledningen är risken för felkrokningar. En bra regel som knappast gör att man får mindre fisk. Dessutom slipper vi de flesta bottennappen. En metod som fungerar bra på kungslaxen är att använda en snabbsjunkande torskpilk med en röd gummibläckfisk ovanpå. Även en stor regnbåge tar gärna det här färgglada och lockande betet. Jävla grann den var. Mot de största kungslaxarna finns det inte mycket som hjälper. Det spelar ingen roll hur kraftig utrustning du har. Det går helt enkelt inte att stoppa dem. En av de tyngsta och värdefullaste troféerna går till Stefan. Han lyckas med konststycket att landa en riktigt välvuxen stubbe. Stefan behöver inte binda några fler flugor den här resan. En av de största kungslaxarna tar vi sista dagen, och den får bli det minne vi tar med oss hem.